Ja, vi tar med västa. Vi tar fotbollen då. Vi tar fotbollen här också. Det är här. Jag hann inte se det. Men vadå, såg du honom? Nej, jag hörde, vad grejen. Speciella förutsättningar för oss ändå här uppe. Vi får komma ut på planerna i första helgen i mars. Och vi ska sätta igång serien i andra helgen i april. Så att det är väldigt kort tid. Man får trycka in träningsmatcher så gott man kan. Och det blir varje helg och då får man kanske även ta någon vardagskväll också. Men... Så det, vi vill inte missa då en, vi har 6 helger på oss, 6 matcher om man inte har några vardagsmatcher. Så skulle man inte spela då första helgen så skulle man ha 5. Så att vi var tvungna att kliva ut på match före vi hann träna. Och det är kanske inte det bästa, men vi känner att det skulle vara det bästa för oss ändå med tanke på förutsättningarna. Att få så många matcher och helplans... spel som möjligt. För det får vi ju inte på träningarna heller. Vi spelar ju bara på halvplan då, för vi delar ju tider med andra lag och så. Så få så mycket helplanstid som möjligt är ju ett måste för oss. Tålamod oss, vi vänder över om det blir tjockt och snabba vändningar om vi har varit hotfulla på en sida. Snabb vändning är över så vi får en lång överflyttning och vi jobbar i på samma sätt. Vi har haft ett lägre utgångsläge som att bollen har varit här. Han flyttar ner och in. Vi flyttar upp och ut. Och nästa rörelse blir likadant. Flyttar över här, får loss antingen han eller han. Han kommer ner, orienterar sig, ser ut. Vi här vill gärna hota i djupet. Mark vill gärna vara en spelare som drar iväg. Och gör det jobbigt för ytterback här och mittback här så de inte vågar kliva upp tidigt i rygg. Vi håller tryck här uppe för det alternativet finns också. 2 killar som kommer iväg i djupet medan en spelare kommer ner och hämtar boll. Vi får tryck här. Vi växlar om snabbt. Kommer in som en gubbe där och off mitt också. Växlar över. Så vi har 4 killar här. 2 på boll. 2 på andra boll. Är med? Kom igen boys. Tackar vi. Bra boys!
Bra Mark, kom igen Mark! Jonte framför deras två forwards. Jonte är framför dem. När han suger upp någon av dem så vill den mittbacken ha bollen. Suger han upp den på den här sidan så ska vi över. Så Danne sticker inte iväg på de där raka löpningarna. Har någon sugit åt och slår vi över den till andra killen. Vi måste börja justera det första fasen hur vi vill ta oss upp. För det fungerar inte. Det blir alldeles förkrystat och vi tvingar fram, vi forcerar fram saker som vi inte vill göra. Vi vill ha ett rörelsemönster som öppnar upp de här ytorna som vi kan ta oss in i och göra saker av. Vi vill inte tvinga fram det om det inte finns. Varje ställe som finns, jo, en jättebra yta bakom dem. De har tryckt upp det ganska bra, det finns bra ytor att slå längre bollar istället. Om vi inte hade varit offside 4-5 av dem så hade vi haft relativt bra lägen. Gå, stanna Jonte! Men kom igen! Det var Patrik! Kom mot han, säg! Bra, läs Mike! Fötter Norberg! Behåll den! Kort! Kom! Centralt! En central mittfältare som aktiverar sig, släpper ett hål här för oss att droppa in i och ytterback hjälper till. Jobbar två mot en här ute. Samtidigt då som vi behåller tryck där uppe, så centrala mittfältaren, vi då forward som aktiverar sig där borta och inte har boll. Han har boll här och vi behåller trycket med två killar där uppe. Är du med? Så istället för att ha två här nere
så försöker vi ha två här uppe, men samtidigt vill vi aktivera oss i de här två hålen ändå. Men behålla trycket där uppe. Djupa bollar bakom backlinjen, vi kommer rätt vänd i en bra höjd. Så de är van vid de här kortare löpningarna och aldrig en löpning över 20-30 meter och sådär, vilket det blir mycket mer av när man kliver ut. Så det blir en skillnad, då blir det mer att vänja sig vid en stor yta och så. Men sen blir det ju att få in övningar som är anpassade till det sättet som vi vill spela. Ta till exempel på att vi slår väldigt lite inlägg från kortlinjen till exempel. Så det är någonting som vi tränar väldigt lite på också. Mer i försvarssyften som vi gör det, för motståndarna gör det relativt ofta. Men det blir mer sån typ av spel och få ihop de centrala ytorna och ytan bakom backlinjen och sånt. Det kan man få med i olika typer av spelövningar och isolerade avslutsövningar och sådär också. Så skiftet flyttas ju mot fokus på kondition till fokus på mer kvalitet i övningar och i sista tredjedelen kan man väl säga ännu mer. Vi vet vilka fokuspunkter vi ska hålla på. Gå ut och ha kul. Vi höjer upp energin från uppvärmningen. Som André sa, jobbet tummar vi aldrig på, utan det gör vi så länge matchen är igång. 1, 2, 3, GÅ! Tjena! Bortre! Reman, bortre! Muren täcker första! Bra Jonte! Hjälman! Hjälman! Sluta upp med det där! Du kan inte börja dribbla som back där! Det är tredje gången du gör det! Du kan någon gång finta att du ska passa ut och ta med dig, men du kan inte göra det hela tiden! När han kommer, hej! Det får man, ytterforward kommer att sätta press i den vändningen. Då har du antingen ytterback eller ytterforward att spela upp till. Brett ut eller snett upp. Back, vi är inne på 99:e gången, vi säger samma sak. Vi pratar om enkelhet när man ska, varför man inte får passa in centralt, man ska dribbla istället. Fuck, jag får vända ut. Satan så bra. Ja, jättekonstigt. Och liran vid Karlsson. Det är han som kommer från sidan på hemma. Ja, men han blir ju om. Han vet ju att han inte heter.
Forsman! Vem är det som har bollen? Vem är det som styr spelet? Hur kan det bli frispark till dem? Helvete! Jävla dåligt. Hon har kunnat bli lite bättre så gör något jävla uselt. Jag ska gå upp.